Det är inte så väldigt bra väder idag. Men det gör ingenting. Detta är min dag. Och du förstår att man är lite nervös inför den här dagen. Ja, det ska bli jättekul. Och spännande att se hur de tar upp mina skamliga förslag. Ja, nu går vi ner och äter frukost, förstår du? Ja, oh, nu ska vi se. Här finns... Jo, där finns björnbär och hallon och blåbär. Björnbär och hallon. Och sen är det bacon och ägg, om det är någon som vill ha det. Här är då... Ja, jag kör vanligt. Fosterdrivande, som min mormor sa. Ja, precis. Ja, men hörni, välkomna till min dag. Det ska bli väldigt roligt. Jag är ganska nervös. Att ni inte ska ha kul, men jag tror att det kommer att bli. Det här kommer att bli kvinnornas dag. Nämen. Kvinnorna ska få njuta. Oj. Och ha det skönt. Ha. Nämen. Det ska vi behöver. Och vi ska hoppa skutta. Ni ska få arbetsuppgifter. Åh, herregud. Absolut. Och jag hoppas att det hela kommer att gå i lekfullhetens tecken. Det är bra. Vad är det där för dumheter? Jag tycker det är kul att se när vi på smiska. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Vet du att Reidar lovade att gifta sig med mig? Tänk så bra vi har det i Sverige egentligen, va? Jag är Rickson som har skor. Min syster sa att jag alltid var arg, och ilsken och väldigt blek. Alltså mammas väninner. Alltså så här. Så blek hon är, sa de alltid. Lilla Margareta var så blek hon är. Så mamma tyckte inte det var så roligt, så hon rosade upp mig lite grann. Sminkade upp mig lite. Och på den vägen är det. Du Meg, nu ska jag fråga dig, för jag har väntat länge på att det här ska komma, att jag ska fråga. Med alla de förväntningar, allt det ljus och all den historik som fanns kring ditt föräldrapar. Nu är det ett megapar, alltså det är ett enormt känt par. Westergren och Inga Tidblad, alltså. Den tidens kanske mest famösa. Sägenomspunna par, och så föds då du och Claes som barn. Hur lever du som barn och i förhållande till mamma och pappa ute i Nockeby, är det väl? Ja. Vi var väl ganska ensamma som barn, men vi hade ju barnjungfrur och sånt som tog hand om oss. Därför att mamma och pappa arbetade väldigt hårt. Pappa filmade hela tiden. Och mamma jobbade på teatern och repetera. Och sen var det ju skolföreställningar och radio på eftermiddagarna. Och så var det kvällsföreställningar, så det var ju hela dagarna. Vi saknade de föräldrarna, och det var jag ledsen för. Och det sa jag också till mamma. Och hon blev väldigt sårad. Jag sa att har man tre barn ska man vara hemma hos dem. Vem ska älska mig då? Ja, det är lite sorgligt att jag sa så. De hade jättedåligt med pengar i början, alltså på 30-talet när de köpte det här huset i Bromma. Och mamma hade då en beundrare som hade en liten bank. En liten bank! En liten bank! Den är ju... Det kommer att bli en klassiker. Han heter Jakob! Ja. Wallenberg. Och så var väl ren händelse. Jakob Wallenberg, han var väl stor beundrare. Och mamma gick upp till honom för att få låna pengar då. Och hon tyckte det var vansinnigt. Vansinnigt obehagligt. Så hon trasslade in sig och sådär. Till sist blev det så att den här snälla Jakob, alltså Inga Lilla, vill du ta ut pengarna nu eller ska jag skicka dem?
Och så fick hon låna 5000 kronor och så köpte hon hus. Jag var väldigt stolta över våra föräldrar. Kolossalt stolta. Och vi tyckte att det finaste som fanns på jorden det var att vara skådespelare. Jag smet dit för att titta på Fröken Julie. Då var jag väl 14-15 år kanske. Jag blev så tagen så att jag vet inte var jag skulle ta vägen. Så jag kom in i hennes loge efter föreställningen och kritvit i ansiktet och tårarna stod i ögonen och sa mamma, men jag tycker du ska fortsätta med det här. Du ska inte bry dig om oss. Du ska bara spela teater. Ja, det var verkligen ett ögonblick av när det gick upp för mig vad det var att spela teater. Med denna fullkomligt osannolika, märkvärdiga bakgrund har denna börda och denna lätthet och detta ljus och denna berömmelse från familjen. Hur orkar du ta det steg? Jag tycker det är obegripligt själv nu när jag tittar tillbaka. Jag ville ju bli någonting inom mode och jag åkte till Paris när jag slutade skolan och jag gick faktiskt mannekäng ett slag. Det var ju så att jag inte egentligen ville bli skådespelerska för jag tyckte att jag hade för mycket med mamma och pappa i bagaget, att jag inte skulle bli fri. Och efter skolan så åkte jag till Paris och då gick jag på en skola och tecknade. Och så kom jag hem och tänkte ändå att jag skulle fortsätta. Jag tänkte så här. Jag prövar in antingen till Beckmans eller till Dramaten. Och då låg Dramatens intagningar låg före Beckmans i tid alltså. Jaha, och så kom jag in. Nej. Jätteförvånad. Jag var inte särskilt bra, det kan jag inte påstå. Men vad bra. Det var en scen som jag kom in på. Och det var en liten scen av Sacha Guitry som hade skrivit en liten komedi om en flicka som ska söka jobb hos en direktör. Sådär. Och till sist så flörtade jag jättemycket med honom och satte mig på hans skrivbord så. Drog upp lite ben så. Titta så snygga var det. Ja. Titta så snygga. Och det kom jag in på. Ja, det är fan. Gud vad roligt alltså. Jag var inte riktigt klok. Alltså. Hon satt sig på skrivbordet och drog upp kjolen lite. Och det är ju inte riktigt den bild jag har av Meg. Det känns som någon annan. Det var en väldigt livlig person skulle jag vilja påstå att jag var. Och sen kom jag in på Dramaten då och det var helsike. Var det lite så här, du ska inte tro att du är någonting? Nej, men rektorn på skolan då hade vänligheten att kalla in mig på sitt rum och säga jag tänker inte vara vänlig mot er för att ni är dotter till Inga Tidblad. Det var första som sades till mig. Så det liksom... Va? Nej men... Och jag var jättelycklig när jag kom därifrån. Och jag gjorde inget bra. Nej men om du börjar på sådana premisser, då blir man ju inget bra. Nej. Får du inte beröm, då blir du sämre än du egentligen är. Nej, jag var ingen lyckad elev och jag kände det här trycket, förväntningar. Jag låste mig. Jag var livrädd att låta som mamma. Med två så kända, superkända föräldrar, hur man orkar liksom hamna, ens en gång försöka att hamna i samma bana. Man hade ju mycket att bära på axlarna. Det är ingen som har sagt att livet är enkelt. Vem har sagt det? Det är ingen som har sagt det. Det är klart att man måste utsätta sig för livets strapatser. Och dessutom, vi har inget kontrakt med livet heller, inte ens på en timme. Så man vet inte, det är bara att ta för sig. Nu får vi avbryta frukostseansen här. Och Siv och jag, vi ska bara njuta, slappna av. Ja, och herrarna får spänna sig inför de kommande uppgifterna. Okay. Och jag kommer till er med en ledtråd. Det blir bra. Det blir bra. Det blir bra. Och tack för nu. Och tack för nu. Tack.
Stig in. Är den här va? Ja, det är det. Här kommer jag med en ledtråd. Ja. Till dig, varsågod. Får jag ta vilken jag vill? Ja, absolut. Hallå, hallå. Hallå där. Här kommer jag. Välkommen. Med en ledtråd. Ja. Varsågod är och hjälp. På att skrämma ihjäl mig. Ja, jag står alltid på huvudet en kvart varje morgon. Sen har jag lite ont i huvudet resten vilken av dagen. Vilken snygg mage han har. Stor mage. Snygg mage. Alltså, ja, tack, tack. Ja. Det är en ledtråd här. Ja. Jag lägger den här på nattduksbordet. Ja. Kol. Ren kol. Det är kol, ja. Ja, visst. Ska vi teckna? Vet jag inte. Jag hoppas jag slipper rita, för jag kan inte. Jag är en örats man. Men först ska vi... Du och jag, ja, ha en jätteskön stund tillsammans. Och ni pojkar, ni ska träffas, ja, nere i köket och... Ja. Ja, och vara på där. Och ja, bara träffas där och arbeta. Det ska bli intressant att vi ska få vara i köket också. För det köksamrongerna tilltalar mig. Kolvita fan kan det vara. Eller också är det något med mat. Kolsoppa, laga kolsoppa, plantera kolrötter. Koldolmar, koldolmar ska vi göra. Jag tror vi ska pojkar, ha kåldolmar. Välkomna in i köket. Jag ska faktiskt ge dem här direkt till kockarnas kock. Ja, just det. Oh, i belgisk. Absolut. Vad sa du att det heter? Molfritt. Molfritt. Och det är en belgisk idé. Absolut. Vad är det av det? Det är musslor i... Nationalrätt i Belgien. Med pommes frites. Ja. Tommy, du ska få göra fritten. Jag har inte mig. Snäll ska jag vara i köket idag. Där, Kjell, snälla. Och där ska Kjell, du stå. Snäll. Och du ska börja göra grönsakerna. Finhacka. Ska vi gå? Nu går vi. Hej på rankerna. Hur har ni det där? Gud, vad fingar du med. Ska ni fänga med? Och goda är de också. Titta där! Titta där! Där står och väntar på oss. Ska vi bara gå in kanske? Och ju tända ljus. Och... Hej! Välkomna. Hej, tack. Och hey. Det ser ut som filmfan. Oj, vad skönt. Åh oh, gud, det är alldeles kallt. Vad tror ni tjejerna gör nu? Ligger de och får massage och... kollar in på oss handikapparna. Jag vill inte veta det. Jag vill inte veta det. Jag tycker det ser bra ut. Ska vara lite. Jag tycker inte det ser bra ut. Så... 10 tag till. Ulf är väl den bästa kocken naturligtvis. Sen här inne. Men ja, Björn vet jag inte. Men jag menar, Tommy vet jag. Han älskar ju att laga mat. Det syns. Ja, det syns också. Men... Nej, ska du säga då. Nej. Hojtande stubben. Du... Jag tänkte på detta. Igår vid bordet sa du, jag har en i himlen och en här nere. Hur var det med Malin? Jag kommer ihåg när du berättade det. Hon hade en hjärntumör. Ja, Malin var ju så... Det hände ju så snabbt och märkligt. Att hon från en stund till en annan... inte kunde tala. Hon var väldigt oblind, Malin. Men innan alltså den här smällen kom att hon inte kunde tala. Så skulle jag... Hon skulle förhöra mig på några repliker. Och hon läste så erbarmligt dåligt. Så jag tänkte, gud, hon får ju inte ihop orden. Och då skulle jag väl kanske ha misstänkt någonting. Men det gjorde jag inte. Och vad skulle jag ha gjort åt det? Jag hade ju inte kunnat göra någonting. Hon sa till mig, mamma, kommer jag vara död om ett år? Nej, du är inte klok, sa jag. Det tillåter inte jag. Det tillåter inte jag? Det tillåter inte jag, sa jag. Och då hon hängde upp sig på det på något sätt. Jag tillåter inte det. Vi kämpar och kämpar och kämpar och kämpar. Jag sa till läkarna, ge henne aldrig något negativt besked. Vi måste hålla det här. Och sista gången vi var hos doktorn så sa hon att hon pratade lite virrigt då.
Och sen vi kom hem så sa hon, mamma, vad sa doktorn? Doktorn sa att hon kunde inte göra dig frisk, men att du kan leva på det här sättet. Hon kan inte bota det där, men att du kan leva. Sa hon det? Ja, det sa hon, Malin. Hennes man var fantastisk med henne och var ju där. Men han hämtade henne varje dag. Han hämtade henne, hon åt lunch hemma och sov lite och så åkte vi tillbaka till sjukhuset. Och så åkte han hem och så lagade han middag till barnen och så tog han med sig barnen. Och åkte tillbaka till henne och sa godnatt. Och sen kom jag. Jag sa godnatt av henne och sa, mamma, hjälp mig. Ja, det är klart, sa jag. Att jag hjälper dig. Och vi ses imorgon och sov nu. Ja, så somnade hon och snarkade lite. Och det sista hon sa till mig var, mamma, hjälp mig. Det är så rörande. Vad sa du att? Det är så rörande. Ja. Ja, och sen sa jag till hennes man, hörru du, kanske lika bra att du stannar här ikväll och sover här hos Malin på sjukhuset i natt. Så åker jag hem och tar jag hand om barna och sover hos dem. Ja, sen gjorde han. Så ringde han vid 4-5 tiden och sa, nu dör Malin. Nej. Och så frågade han om jag ville komma dit. Ja. Och då sa jag, det vill jag inte. Jag vill inte det. Man vaknar varje morgon och så tänker man, vad är det något som är fel här? Vad är det som är fel? Ja visst. Hon finns inte. Ja. Nu när hennes barn, hennes yngsta nu tar studenten och man tänker, gud, varför är inte hon här? Och skulle vara med. Man hoppas att hon är med på något sätt. Sitter där uppe och hejar på oss. Nej, jag bara tänker på ledtråden där. Servetten förstår jag i köket med kolbit. Nej, inte jag heller. Jag tänkte, du sa kroki. Ja, men jag tänkte man skulle, att det är kroki. Ja, eller, ja. Hej! Oj! Hej! Hallå, hallå! Har ni fått massage? Ja. Har ni fått massage? Ja, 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 ja. Ni ska vara avundsjuka på att det var någonting så... Ja. Vad söta ni är när ni står i köket. Ja, det ser lite blek ut. Nu ska jag försöka uttrycka mig klart. Den här kolbiten som ni fick av mig som ledtråd, den är förstås menat som symbol för ett kolstift som vi ska rita. Måla kroki. Kroki. Ja. Men vi har ett problem. Vadå? Inga modeller? Vi ska ha en modell. Vi ska ha en nakenkar. Oj. Vi ska ha en nakenkar. Åh, vad fina ägg det var här borta. Ja, men nu, tyst i klassen. Hon har raggat upp något. Tyst i klassen. Jag vägrar. Tyst i klassen. Nu får ni pojkar bestämma vem av er Jag lämnar er med det här. Jag känner mig helt okej med att vara utanför. Det ställer jag inte upp på. Därför att jag har 4 barn håller reda på och min hustru. Och jag vill inte vara med. Det skulle inte vara värdigt mig. Och varför skulle jag göra det? Det tillför ingenting. Får någon utomstående? Kocken? Den nakna kocken får vi ta. Aldrig. Du ringer någon? Claes Malmberg? Ja, Klasse ställer upp. Har du det? Ja. Har han gjort det? Och röd och grön. Ja, det tror jag Klasse har ställt upp.
samlade? Alla är samlade. Lyssning. Så här är ni. Ja, ni är naturligtvis välkomna till bord. Men nu vill jag väldigt gärna ha ett besked hur ni har bestämt det här med kroki. Jo, vi bestämde så att ni får tre män med bar överkropp. Då har ni fått en och en halv. En och en halv? Ja, nej, du får ju tre stycken med halvnakna karlar istället för en helnaken. Och så kommer jag själv ikväll ensam till dig och ensam till dig. Ja. Och då får du allt. Nej, men kan jag inte... Och då får du allt. Ja. Jag hoppas inte att han gör det. De blir så vansinnigt generad. Och ska jag säga att om han kommer och visar upp sig. Nej, det hoppas jag verkligen inte att han gör. Berätta nu, hur har ni gjort? Har ni hönsbuljong? Ja, det är inte bara vitvin. Och inte schalottenlök, gul lök, vitlök och persilja. Vitvin. Persika. Persilja. Persilja. Har du hörapparaten på rätt sida? Har du skruvat på den för full? Skål! Syra som en spik! Smaklig måltid! Jag måste fråga dig också som jag frågade Siv häromdagen. Hur ser du på framåt med teatern och jobba? Och... Jag tar en pjäs i taget. Ja, en pjäs i taget. Får se vad jag orkar. Är det inte roligt? Bara känner man att nu orkar inte jag mer. Då får man ju sluta. Ja. Då är det ju inga problem. Då är det ju faktiskt bara sluta. Därför att min inställning och syn på det hela har alltid varit att man blir inte som skådespelare. Riktigt jävligt bra förrän man är gammal. Nej. Absolut. Du kan någon gång ha en lyckträff och få en roll som passar dig som handsken. Men riktigt jävla bra blir du inte förrän du har levt ett liv och har ryggsäcken full. Du har lite mat. Meg, du har mat på halsen. Nej, jag tar det. Vad har jag gjort? Jag tar det. Vad tar du? Jag tar det. Åh, gud. Nej, men titta på den. Vad fan är frågan om? Ja, men hallå där. Ja, men jag måste göra det. Blåbär. Ja, det kändes som att han kysste mig lite där. Det var inte alls obehagligt. Jag hade kanske hoppat över det, men det var väl snällt av Björn. Ja, hon har vacker hals och det är ju för mig helt naturligt. Alltså, det gjorde jag med värdighet och min fru kommer inte bli svartsjuk för det. Men nu, förstår ni, är faktiskt lunchen avslutad och vi ska övergå till andra aktiviteter, det vill säga... Det vill säga att herrarna ska ta av sig på överkroppen, men det slipper vi. Och vart ska de ta vägen? De ska till stallet. Åh, herregud, hingstarna till stallet! Ja, men nu kommer de aldrig snart. Jo, de kommer nu. Men hallå du, de kommer snart där borta. Är det de som står där? Ja, titta där. Han har ingen mage alls. Och sen har vi den där borta tjejen. Jag känner lite. Han är mitt. Tack oss lite. Välkommen i gröna. De hade ju ingenting att skämmas för, tycker jag. Inte en fettvalk någonstans. Ja, Tommy är ju lite stor, men det är snyggt på honom, tycker jag. Tommy! Du ska sitta så. Naken! Nej, det behöver du inte. Så bara. Men jag har varit privat och schavotterat i pressen förut, så för mig är det där ingenting att bry sig om att klä av sig. Jag är bara överkropp. Jag hoppas ingen tappar aptiten bara framför tv. Förvänta er absolut ingenting. Nej, jag måste fråga dig en sak. Så. Yes. Går det bra nu? Ja. Hur kom det så att du liksom halkade mer och mer åt komedihållet? Ja, det är ju det jag skulle fråga. Det kom jag plötsligt på. Just det bara blev så. Efter Dramaten så kom jag till Vasan och där var det ju komedi som gällde. Och de fick spela mot väldigt erfarna skådespelare. Och fick lära mig jobbet helt enkelt. Det började så. Så skrevs det ju och var väldigt roliga komedier på den tiden. Med Coward och Eggborn och även Shakespeare. Vi spelade ju på Vasateatern mycket. Det blev
blev den ena komedirollen efter den andra på nästan alla teatrar i Stockholm. Och det var ju en bra skola. Så kom jag till Folkan och där spelade jag Prussiluskan. Med Siv. Du kanske tror att vi har glömt dig helt och hållet. Jag hade nästan hoppats det, för här har varit så lugnt och fridfullt på sistone. Nej då, vi har inte glömt dig. Nu ska det bli allvar av. Nu ska du härifrån. Meg var förtjusande, kan man inte säga. Hon var hemsk som Prussiluskan. Men bra, mycket bra. Hon var en riktig kärring. Det lönar sig inte att prata med dig, det är verkligen. Just det. Och så dansar vi istället. 5, 6, 3, 17. Komedi är inte så himla lätt att spela. Det kan jag verkligen. Med en fas, säger jag. Det är timing och det är känsla för rytm och det är att nå ut och på en sekund få det att klaffa. Så att det blir kul. Nu Meg då. Nu får du skynda dig att måla. Nej, men vad är herrans namn? Nu får du skynda dig att måla. Skynda då. Akta Kjellet. Skynda dig. Hon hann med skon. Jag hann inte med. Meg, nu måste jag fråga dig mer. Ja, ja. Vi har pratat om din teaterkarriär, men nu vill jag höra om din filmkarriär. För nej, den var skrutt. Nej. Berätta lite om den. Nej, det var inte så mycket att berätta, tycker jag. Jo. Jag vet inte var. Ingen vidare, tror jag. Du får ställa dig på andra sidan. Vi höll på att repetera, men det är absolut sista gången. Det lovar vi, det är sista gången. Vi ska köpa en ny sån här. Det ska vi göra. Förlåt så hemskt mycket. Om jag hör den där ljudet från det här rummet, då åker ni ut alla tre och hör sen. Jag tycker inte jag är någon bra film. Nej, jag tycker inte om att ha en kamera i ansiktet egentligen. Mitt media, det är teater. Säg 1000 kronor i veckan. Är det inte lite mycket det? Ja. Inte i dagens läge. Nej. Men farfar har sagt till mig att jag alltid ska pruta. Jag säger 5000 i månaden, ja. Ja, men uppriktigt sagt. Ja, men det är så... mitt sista ord. Hur var namnet? Margareta Langenhielm. Hur ser han ut? Han har det är svårt att säga. Han har så högre panna. Ja, nej. Du berättade att du fick ett pris nyligen. Vad är det för pris? Säg vad det är för pris nu. Du fick ett pris nyligen. Ja, det blev jag uraglad för. Vad var det? Ett artibus. Det var jag ju oerhört stolt över, för det trodde jag ju aldrig att jag skulle få. Jag trodde att det var per automatik att man fick... Om man hade varit på Dramaten i väldigt många år. Varför får man det? Det är en medalj. Det är någonting som man får för utomordentlig konstnärlig gärning, heter det. Och jag kan inte säga hur stolt jag var. Så tänkte jag så här. Undrar vad mamma hade sagt. Få se då. Vem är det? Det är en tjej med en jävligt stor mage. Ja. Men det är så svårt! Och väldigt små tuttar. Det är så svårt att göra killar. Sivan då? Vad har han på huvudet? Hår. En hockeyhjälm. En jävligt stor pung, ser du det? Jag har något överjävligt. Droppen fick de ju till, men ansiktet ser ut som en brud. Och så jävla kvinnlig ser väl inte ut. Och ingen haka, jag menar... Mitt mest framträdande... Liksom... Ja... Är det Kjelle? Oj, halvtugning. Ja. Och huvudet han är halvskallig bara. Ja, det blev så, det var så lång. Ja. Jag måste säga att jag blev överraskad över den flyhänta teckningen från Megs sida. Det var riktigt bra. Och jag såg hur snabb han var med handen. Tack för den här stunden. Det var underbart och trevligt att se er och era fina, vackra kroppar. Och nästa gång vi ses är vid drinken innan maten. Det var jättekul. Gud vad han är busig. Vad gör han? Jag visste det. Han är ett jädra busig. Han kunde inte låta bli. Och han har varit en
busfru ena sen han var liten. Jävlar. Titta nu. Vi börjar om. Du är införstörd. In välkommen in i köket. Gott att se dig. Jättetrevligt. Och tack för... Mullen. Mull. Du får ursäkta mig, Meg. Alltså, när du kommer in så här i köket, jag tycker du är jättespännande. Men för mig är det att Tore, det är det som jag tycker är spännande. Så att om jag börjar tjata för mycket om Tore, ja, får du säga så här, nu Ulf, är det min dag. Men ändå, är hans, ja, visst är den vacker. Ja, den är jättefin. Det är en baskokbok, ja. Baskokbok. Menyn som du har gjort idag, den andas ju väldigt mycket Tore Wretman. Det är ju Tores mat och idéer. Och sen kommer jag att göra om dem lite grann. Okay. Bara lite. Inte jättemycket, men lite. Pytt. Tore var ju oerhört spännande och hade ju varit i alla stora städer och arbetat och Berlin och sett Hitler och Mussolini åka förbi på gatan. Han var på Maxims i Paris och han var på Waldorf Astoria. Alltså det var ju en värld att komma in i med honom. Det var fantastiskt roligt. Ja, men så här var det från början. När Tore var gift med en flicka som hette Lillebill, skådespelare på Dramaten, och de fick en dotter. Och Lillebill spelade på Dramaten med min mamma. Och hon behövde en barnvakt. Så när jag var 14 år var jag barnvakt till detta lilla nyfödda barn. 14 år var jag. 7 år senare var vi gifta. Ja, men... Otroligt, Erik. Du, vi ska ju först ha lite... Du vill ha en klassisk drinkbricka, jag har förstått. Där folk får peka lite själva. Det kommer att finnas lite champagne. Oh boy, aha. Och det du vill ha och så vidare i drinkar. Sen vill du ha en fiskrätt, slätvarsfilé. Och den gör jag lite mindre. Ja, jag tycker att... Så att det inte är full portion, i och med att ni ska äta 4 rätter. Ja, det tycker jag är jättebra. Och sen är det ju egentligen nästan en halv kyckling som varmrätt. Och som avslutning en underbar klassisk, också riktigt fransk klassisk dessert. Och det är ju den här marängen. Ja, och så är det frukt i botten. Ja. Och så är det hallonsås. Det är livsfarligt. Mm. Ja. Jag älskar det. Och det har ju varit så hela mitt liv. Mm. Så att jag menar, vad ska man göra? Därför tycker jag det är helt otroligt. Helt otroligt. Helt otroligt. Helt otroligt. Meg i mitt kök. Åh, vad trevligt. Vad är det här? Underbart. Tack snälla. Och så hoppas vi att ni är nöjda med den här middagen. Det blir vi alla gånger. Jag är övertygad om. Gud vad fint det ser ut. Åh, vad roligt. Och så elegant. Så mycket glas. Ja, nu ska vi se här. Nu har jag de här gamla korten här. Och jag ska inte ha något. Här kan vi ha Kjelle här då. Den gubben. Nu ska jag berätta varför Kjelle får den här gubben. Och det är därför att det här är skådespelaren Anders Wahl i en roll. Som heter Den Charmante, tror jag. Jag kan fråga Meg om hon... fortfarande, eller om hon hela tiden har känt att hon har levt ett teaterliv i skuggan av sina kända föräldrar. Ja, den där är inte kul. Jag tror hon får Emma Meissner. Så. Och sen är det då frågan om Tommy ska få Kalle Berklind eller om ska få Jon Forssell. Operasångaren Jon Forssell. Presenterar man lunchen med en moule frites, alltså en belgisk nationalrätt, så räknar jag med att det blir ett väldigt hög klass på middagen. Jag ska bara ta en stänkare så magen blir i ordning. Skål och välkomna till min middag. Skål med dig. Skål. Åh, herregud. Nu kommer hon. 1, 2, 3. Ups. Åh. Ja, men Ulf, den är fullständigt underbar.
Detta är crème ninon. Man avslutar soppan med champagne. Ja, det är champagne. Björn? Det är champagne. Ah, ja, ja, ja. Jag hoppas verkligen vi får med oss recepten på det här hem. Ja, men det ber vi om. Men den här menyn... jag undrar vad ska jag hitta på, vad ska jag hitta på, vad ska jag hitta på. Och hittade jag i det sista numret av Veckojournalen 1980. Och där hade Tore gjort en meny, en festmeny, alldeles i slutet av tidningen. Och det är den vi heter. Åh, oh, oh, vad kul! Oh. Hela menyn. Ja, det numret missade jag, då satt jag inne, tror jag. Det är väldigt bra. Nej. Jag skjutsar dit honom. Jag kom stadsmässigt i en fin bil. Ja. Hans Mustang. Du, på tal om teater, så fick du en strålande kritik av kvinnan. Kvinnan? Heter det? Va? Vad gör jag med den? Nej. Men fan, vad är du som gjorde den? Kvinnan? Det är din monolog. Ja. Titta nu. Nu är det, hallå. Alltså, du menar monologen jag gjorde? Ja, ursäkta. Vi snackar bilar så helt plötsligt till en monolog. Det var väldigt hopp där som jag inte riktigt... Ja, från bilmärket till olika bilmärken. Här är det mycket stort hopp. Från bilar till demens. Demens? Nu byter vi. Vilken kvinna? Ja, men jag kom inte på det. Vilken kvinna? Och då var det den här monologen som jag gjorde, kvinnan. Och det var ju väldigt roligt att hon drog upp den, för det var ju på något sätt en vändpunkt för mig med den här monologen som jag gjorde, som blev väldigt lyckad, och det var ju en väldigt bra text. Jag tyckte mamma var vulgär. Jag vände bort blicken när hon satte en flaska mellan benen för att korka upp den. Skämdes för hennes rusa sätt att tala och bete sig. Mamma måste slå upp Van Gogh i uppslagsverket för att ta reda på vem man var. Jag skulle ju spela den 20 gånger på Mosbacke, var det meningen. Men jag tror jag spelade den 300 gånger eller sånt där. Jag gjorde turné på turné på turné. Åh, hjälp alltså. Ja, det var modigt! Och jag kommer ihåg att jag stod... Och jag plötsligt bara... Skrek! Det här är min pjäs, det här är min föreställning. Jag bara kände det på en gång. Vad hemskt varmt i rummet. Jag brast i gråt. Det var ju min mamma. Det blev en omväxling för mig. Och vad säger, växla in på ett nytt spår genom den här kvinnan med allvarligare roller. Du Meg, nu var det med mamma, pappa och barnet Meg och brodern Claes. Och om du betänker dig själv som mamma och förälder i förhållande till Tore som var en upptagen man. Om du har vissa korrespondenser där med att han jobbade sent på kvällar, till och med halva nätter. Kan du påstå att du försummade dina egna barn på grund av en del utav föräldrarna? Jag kanske inte var någon perfekt mamma. Eftersom jag var så himla ung och visste inte riktigt hur jag skulle vara. Och Tore hade ju sina krogar som han älskade att vara på och sköta. Men vi hade det väldigt bra ändå. Men han åt inte hemma. Han åt inte hemma? Han åt inte? Nej, inte på vardagarna. Jag åt i köket med barnen. Uh-huh. Han bara kom hem och pratade dit och så stack han iväg. Det var ju hans policy att vara där hela tiden. Mm. Och att prata med gästerna. Och det blir ju fler och fler restauranger. Mm. Jag var 16 år var Tore och jag gift. Vi hade väldigt roligt ihop. Men sen så blev det ju så väldigt mycket för honom. Det var ju Rish och Stallis och Operakällan och Vickan och vad det var. Det blev ju mer och mer och mer. Men han älskade sina kronor, han älskade sitt jobb. Mm. Men
det blir ju mer och mer det att, att man glädjer barn. Isär. För att, alltså var han väldigt dominerande. Han bestämde ju saker utan att fråga. Så här, jag blir ju urförbannad om han bestämde vad det skulle vara för färg på väggarna här och där utan att fråga. Ja, ja, framförallt om han var nu hemma. Är det grönt här. Ja, jag tyckte... Du kunde fråga mig, kanske. Rätt och så växte vi ifrån varandra, tyvärr. Och så är detta att jag kände att jag var någon slags dekoration. Så han ville inte att jag skulle arbeta, han ville att jag skulle ha små luncher och middagar för människor. Och det är ju inte alls jag. Det var jag som bröt upp. Plötsligt så kände jag att nej. Nej, jag måste göra själv. Jag måste ha ett eget liv. Och det fanns ögonblick som man tänkte att... Åh, det här är sorgligt. Vi måste gå tillbaka till varandra. Och ändå var det någonting inom mig som hela tiden... Du måste ha en egen... En egen plats. Megs liv tillsammans. Hon var ju så ung. Hon var ju väldigt ung. Ung när hon fick barnen också. Han var 16 år äldre, så jag tror att han hade mycket att göra. Så han var inte heller så mycket hemma. Och inte hon heller, så hon blev ju faktiskt som sina egna föräldrar. Och så gjorde jag ju samma fel själv. Som jag hade anklagat min mamma för att jobba mycket. Så gjorde jag likadant själv. Är det inte förfärligt att det kan vara så? Att det blir så? Usch, skäms. Vi snackade med min syster och jag. Och så sa hennes dotter, oh vilka snygga tänder han har. Så sa Lilian, tänder? Det är Tjöbe. Det är Tjöbe. Och nu smilar jag. Det var gärna Tjöbe-tänderna som hoppade ur. Åh herregud, tänk om det var det. Har du hittat den där risken? Ja. Nu jag står i München på premiären. Mitt i låten så tänker jag, vad fan har jag munnen? Tannen! Och herregud, jag bara vänder mig och spottar ner mig i flygeln. Och visar i flygeln? I flygeln, ja. Och så visar jag... Liksom, bling, ding, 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 och så visar jag Wenke. Så visar jag Wenke så gör jag bara så här. Hon kunde nästan inte sprunga vidare. I pausen så tänker jag, vi måste leta upp tannen. Så alla scenarbetare letar. Gitte har alltid extra tänder med sig. Därför att hennes gallare åker ut lite då och då. Och så har hon ett klister. Och då säger Gitte, nu ska vi bara klistra. Och hon tar tannen. Och tar en massa klister in och så gör omvärlden så här. Och där, så sa hon, håll det nu hårt. Ja, ja. Och där satt jag hårt. Och sen kom vi ut efter pausen igen. Då sitter tannen där. Så allting är frid och fred. Nästa dag gick jag till tandläkaren och skulle ha bort den. Och han fick bara väck den. Han undrar bara vad det var för hund. Jävla murbruk alltså. Nej, det är inte klokt. Jag blir helt genomsvettig. Jag vill bara kolla här. Kolla här på min vita vecka. Ja, mamma, är det där för hur lite... vit kan en vecka bli? En, var det där två, för lite tre, fyra, fem, sex. Jag hade något jag skulle fråga. Jag höll på att glömma bort det. Eller jag glömde bort det. Nej, nu det kommer. Jag på det. Nej, men om du har känt när du var ung eller hela ditt liv att du har levt i skuggan av de här två jätteberömda föräldrarna. Ja, men det föräldrar. Gjorde jag ju väldigt länge. Ja, du gjorde det väldigt länge. Det tog ju faktiskt väldigt lång tid. Ja. Och det är sorgligt att säga, och men det är sant. Ja, ja. Men och jag blev faktiskt konstigt. Inte riktigt fri förrän mamma hade gått bort. Ja, nej. Och känner sig inte fri förrän mamma hade dött. Och det var nog det mest känsliga jag har hört en människa säga. För det innebär att hon hade ett ok över sig, en börda och en tradition och en succession som hämmade henne och var till men och förfång för henne som skådespelerska. Och det är ju ganska hårt att veta att hon blev inte förlöst förrän hon har uppnått en ålder av 50 eller strax under 50.
jag har ju känt Meg så pass länge. Jag har aldrig en jävla sekund tänkt på att här Meg Westergren är dotter till Inga Tidblad. Jag har verkligen sett Meg Westergren för det hon är. Men jag tänkte på med löständer där och hörapparater och... Det finns vi där igen! Är det här, är det köpepadda? Köpepadda. Sa du inte köpe, det kan jag försäkra dig. Ska du känna? Jag kände. Jag kan känna. Inte köpepadda alls. Ja, detta programmet, vi kan inte sälja. Nej, vi kan inte sälja. Nej, det går inte. Nu går jag ut och söker och tittar till efterrätten. Så kommer strax tillbaka. Då kan vi brett snacka om dig. Lite. Ja, det är genialt. Det var superbt. Stämningen på middagen är fantastisk och vi skrattar så och har så roligt. Det är verkligen en otvungen stämning och jag har sällan haft så roligt och ätit så vansinnigt gott. Och rätterna var perfekta. Mycket snack om Tore Wretman. Kanske ska snacka om... Snacka... Massa. Nej, men snacka om Massa. Va? Vi ska... Hon säger det. Jo! Så här är det! Tyst! Fan, jag är grud! Underbart, underbart att ha det här. Tack, underbart, du är så fin. Du också. Du är strålande. Och tackar. Upp och njut nu av desserten. Hallå? Hur har ni det? Åh, dumme. Går det bra? Det går jättefint. Går det bra? Ja. Nu kommer strax desserten. Jo, det har blivit väldigt mycket Tore. Masse. Ja, Masse, älskade Masse. Ja. Vad heter han? Förlåt, han heter Carl Magnus. Magnus? Carl Magnus. Ja. Hur länge, när träffades ni och jag träffade honom redan på Kina teatertiden? Ja, jo, absolut. Ja. Jo, men jag träffade Masse för länge sedan och vi blev väldigt förälskade i varandra och har bott ihop och varit ihop länge. Och han är en underbar person och ett fantastiskt stöd för mig. Och det är ju en helt annan person som är hemma och som har en värme och en vardaglig vardagsmänniska som inte har någonting med teater att göra och som... ser livet på ett annat sätt och som är oerhört stor hjälp och glädje för mig. Det var på ett bröllop på Operakällan. Då var det supé och så skulle jag sätta mig ner och så kom det en kille och sa, får jag sitta här? Ja, så kan du väl göra. Vad heter du då? Jag heter Meg. Jaha, vad heter du då? Så jag heter Masse. Kan man väl inte heta? Så ja, och sen dansade vi hela kvällen. Men han visste inte alls vem jag var. Han visste inte vem Meg var, han visste inte att jag var gift med Torbjörn. Han visste ingenting. Och det är ju bra. Då är det ju bäst. Nu har jag faktiskt en fråga till här. Nej. Jo, en sista. Vilket av de här 7 glasen hör ihop med just den här rätten? Den, med flåt. Är det den? Det är den här. Skål, Meg. Vad underbart. Skål, Meg. Tack. Min klassresa, den blev ju ganska tydlig ikväll när det gällde att hålla reda på bestick och alla jävla drinksorter. Man är inte riktigt på hemmaplan vilken ordning det ska köras. Tack för maten, den var god. Gav oss kraft och tålamod. Elva spydde till Gidon. Nobody does it better. Kaffe är serverat. Varsågod, nu är det så härligt att det är lite placering. Kjell där. Siv här. Björn där. Och Tommy i mitten. Så, jag har delat upp er i två lag. Ja.
Är det vi två? Ja, skånska laget. Då är det. Och så har vi Stockholmslaget här, Tommy och Kjelle. Och så har jag faktiskt lite gäster med gester. Åh, herregud! Jo, det klarar vi inte. Och ni ska få attribut och protestera. Oj, oj, oj. Nu är jag Lena Svan. Ja. Du, hur var du förresten när du var med Gäster med gester? Ja. Då var du fruktansvärt rolig. Var det inte svårt? Jo. Det var kul. Meg har läst in ämnet och börjar nu. Du öppnar en dörr helt enkelt. Du går in där och där är det... Står en låda. Du sätter dig. Du sätter vid ett bord. Jag sitter någon. Mm. Kom inte du går in på restaurang. Och kallar på... Kyparen. Är han haltande kypare? Nej, du haltar. Är vi laget? Det är haltande Lotta Skog. Det är haltande Lotta Skog. Nej, men nej, nej, nej! Ja, men det är inte färdigt. Jag är ingen bra på det här. Alltså, för det måste... Det var lite svårt. Det är så många ord. Ta en annan då. Ta en annan. Du får ju fråga. Ja, jag... Jag går och tjurar på tummen. Jag är fattig bonddräng. Tommy kör vad han gjorde på det. Jag fattar ingenting. Bullybumpa. Är det förlossning? Det är så svårt både att utföra det och att gissa sig till vad fara och de menar. Ja, men det är för svåra saker. Hur? Nej, men om jag klarar så klarar du. Hur gör man? Hur? Det är så svårt allting. Hur? Det kan vi ju vara. Ja, men det är så långa, konstiga saker. Jag inte får man prata heller. Nej, det går inte alls. Ta en annan då. Nej, jag byter den. Alltså, den går. Byter du den? Var det så? Aj, var det så svåra? Kan vi ha något? Åh, herregud. Nej, det här vågar jag inte köra. Försök! Nej, jag tar en till på den. Är det du som hittar på så svåra? Nej, Björn var inte så sugen på Gäster med gester. Det kanske att det var inte jag heller. Men det blir ju bara löjligt. Så, nej, jag tänker inte vara med. För det var fan. Man kan inte mer än göra bort sig lite. Och det ingår i det här jobbet också. Jag kissar. Nej. Jag du. Jag tyckte det var för svårt. Det är för många ord. Jag kan inte oskuldgöra när det är så många ord. Även om jag arbetar med ordet professionellt så går det inte. Men det finns någon som kan. Titta på Kjelle, han var kanonduktig. Leende, flin, vad skratt. Är vad är han? Glad, tuttfia. Ja. Varför är det bara du? Det är fin. Nej, men glad. Operett som heter så. Glada änkan. Glada änkan. Glada änkan ringer sig. Hem. Gifter sig. Nej, gifter sig. Gifter sig med... John Travolta! Ja! Det var suveränt! Nej, var suveränt. Ja, men det var suveränt, Kjell. Oj. Som pris ska alla få den här boken. Som handlar om... Örterna. Ja. Får vi vara en? Tackar Blommersberg, den är ju för... Åh, gud vad roligt. Det har varit en fantastisk dag och jag tackar er oerhört för den här dagen. Det har varit inte klart att jag skrattar så mycket på vågen. God dag. Jag är så nöjd och jag är så glad över min dag här på slottet. Dessutom har vi här en liten bok som jag har köpt. Och det här är rosmarin för minnet så att du aldrig glömmer denna dag. Alltså det är ju som en värld för sig här. Man läser inte tidningar, man lyssnar inte på radio, man tittar inte på tv. Man är liksom lite isolerad ifrån världen i den här bubblan. Eller vad jag ska kalla det för. Utav kamratskap och happenings. Och Kjell, med tack för modelleringen. Ja. Och tack alla för den här fantastiska dag. Det har varit skitkul. Vi har inte heller skrattat så länge. Vilka kamrater, vilken uppställning i det sista. Vi är ju ett glatt gäng. Det här är ju det faktiskt det som hände ikväll och även det som har varit är väl det vi hade hoppats på. Att det var så här det skulle bli.
lite pikar och taskigheter, men med glimten i ögat och med ett gott varmt hjärta. Och vi trivs ju otroligt bra ihop allihopa. Ja, jag har skrattat enormt, så att det skrattet ska jag ta med mig tills imorgon och lägga som en buljongtärning till lunchen. Och nu är det den stora äran för mig att få lämna över. Ja, just det. Stafetten. Ja, just det. Det hade jag helt förträngt. Och jag gör det med en nattviol. Med en nattviol. Oh. Tackar, tackar. Då lämnar jag över den till dig. Ja. Och håller tummarna för dig imorgon att det blir en lika lyckad dag som den här. Ja, det hoppas jag också. Verkligen. Ja, det här är ju inte helt lätt och när det gäller garv och matcha det som hände idag, men det är inte helt omöjligt att det blir något liknande imorgon. Vi börjar lite försiktigt med en timmes sovmorgon. För jag är en lite ganska lat kille. Men vi ska ha en gemensam sovmorgon. Så att vi ses alla här sover nere. Och sover här nere. Ja, nej, det får ni se. Känner jag Kjell så blir det en himla massa bus. Han är ett riktigt busfrö. Hej! Ja! Hej, var jag hela världen som kan sätta den i stolpen och säga stolpen! Han kan ta sin jävla sidensjal, åka ner till Rivieran och dricka sina jävla paraplydrinkar. Vilket rättspatus han har! Jag har gett till min dotter. Har han gett en kamera? Kom att snacka här, Zlatan! Nobody does.